God morgon hörni, idag är det en ny dag och idag är min plan att jag ska... Idag är det min plan att jag ska börja fixa i sovrummet där borta. Tyvärr har inte min sänggavel kommit än, men... Vad säger du? Ja, men först innan jag börjar någonting så tänker jag lämna den här lilla huliganen på förskolan. Ska vi gå till förskolan då? Ja. Vad behöver man då? Kläder. Kläder? Och skor? Kan du visa mig vart du har dina kläder och skor? Har du några kläder? Så hörru du, jag har ju inga kläder. Det är bäst vi klär på oss så vi kan trycka på knappen. Ska du berätta vad vi ska göra nu? Blinkklockan. Ja, vi får plinga sen. Nu är det dags för oss att klä på oss. Ding dong! Ding dong! Vad behöver vi nu? Kläder. Ja. Vad ska vi göra då? Gå till barnen. Okej. Vart är vi nu någonstans? Vart är vi nu? Mamma och mamma. Ska vi öppna grinden? Ska jag få en puss först innan jag säger hejdå? Love you. Vad säger du? Love you. Ska vi öppna? Då är vi inlämnade på förskolan och det är dags att sätta igång det här lilla projektet. Jag tycker sånt här är väldigt kul i och med att man får vara kreativ, man får pyssla med någonting och man får en förändring tycker jag. Och nu är det egentligen bara för mig att städa upp röran först innan jag kan börja. Här är det både resväskor, kläder och lite annat som vi har rensat ur som egentligen bara ligger. Jag brukar faktiskt vara ganska duktig med att packa ur mina väskor antingen samma dag eller dagen efter. Men tiden har verkligen inte varit på vår sida så att jag har medvetet skitit dit bara för att... Ja. Hörrni, jag fick precis ett sms från Bring att min sänggavel är på väg. Så det innebär att rummet kan faktiskt bli klart idag. Kanske. Fast jag beställde post här igår också så de lär ju komma imorgon kanske. Ja, hur som helst så känns ju i alla fall rummet mer komplett med den nya sänggaven. Så, och det gör det lite lättare för mig att veta vart jag ska måla. För att min plan är att jag eventuellt, jag ska visa, häng på. Jag målar den väggen. Och nu pratar vi alltså kalkfärg. Så den ska vara liksom... betonginspirerad grå typ. Inte jättemörk men. Eller den väggen. Linus tyckte dock att det kommer bli konstigt med vita hål. Och jag tänkte inte riktigt på det. Det kanske blir snyggt, kanske blir fult, jag vet inte. Alternativet är annars att vi målar både den och den väggen. Men i och med att jag också fick sänggaven nu så blir det lite lättare att veta. Så, då är faktiskt sänggaven på plats. Typ, inte på sängen men i alla fall i lägenheten. Jag har rensat färdigt. Så egentligen är det bara att dra ut sängen nu. Bort med den gråa, gamla fula och sånt här då. Jaha, då har vi instruktionen här då. Och den lyder som så att man ska borra i väggen tydligen. Inte i sängen. Eller borra, spika, skruva. Jag trodde att jag skulle fästa den på sängen. Men det visar sig att jag ska ha den på väggen. Ja. Jag har ingen aning hur... ingen aning hur det kommer att bli. Jag insåg precis att jag kanske inte behöver måla den här rackabajsaren. För att... Den står ju ändå mot väggen och är ganska stabil. Och den går ända ner till golvet så den kan ju inte tippa så. Men känner jag att okej, men det här kommer inte gå, då får jag väl lösa skruvningen då. Kommer du med lite färgleverans här? Nej, jag vet inte. Jag kommer med ångest när jag ser hur det ser ut. Men jag har faktiskt försökt städa här. Ja, men nu har jag i alla fall fått min färg. Kolla. Voila.
Så, nu kan jag faktiskt fortsätta. Jag har satt på ett sängöverdrag. Var ska du måla då? Alltså jag är sugen på den väggen. För jag tror att det kommer skära sig med den där färgen där. Med närmare eftertanke så tror jag att jag har bestämt mig. Jag tänker så här. För att jag tar ju väldigt mycket bilder i den här spegeln. Och då gillar jag att det är vitt här. För annars så blir det blir ju liksom att den delen då är grå. Och så blir den här delen vit. Och när det är höst och sådär så behöver man göra verkligen ljuset. Och jag tror att den här väggen reflekterar väldigt mycket ljus i och med att fönstret är här. Så du slår ju liksom upp och så lyser upp hela rummet. Skulle jag då göra den grå så skulle den dämpa ljuset. Och när jag tar bilder här så skulle det bli dels mörkare men så skulle jag få två färger. En färg där och så en färg där som ni ser. Så jag tror att den här väggen blir bättre. Så får vi se hur det blir i de här vita hålen. Alltså om det blir någon så här typ julkalendervägg, jag vet inte. Men ja, vi får se helt enkelt. Jag såg precis att jag hade missat den där lilla listan där. Men annars är jag helt klar. Ska jag bara måla runt allt här. Så ja, första lagret, here we come. En liten update här nu då. Jag springer runt med en strumpa. För att jag klev på locket. Och sen så lyckas jag kliva på locket igen utan strumpa. Så ja. Men jag tycker ändå hittills så ser det ganska fint ut. Jag var lite rädd att det skulle bli lite mörkt. Men ju mer färgen torkar, ju ljusare blir den. Så nej, men jag tycker att det går bra. Förutom att jag har lyckats skrivit på färglocket två gånger. Så och jag har färg överallt. Välkommen tillbaka! Ser du vad jag gör? Jag målar väggen. Vad gör jag för något då? Jag målar. Målar jag väggen? Ja. Aha. Stämmer bra. Oj. Hörru, målaren, vad händer? Var du hittat för något då? Det är färg på den tror jag, mamma, eller? Ja. Ja, där får du tillbaka min. Bara titta på den. Målaren. Vad fin. Mamma målar. Målar hon? Vill du testa? Nej. Vill du inte testa? Nej. Hej. Vad ska vi göra nu? Kolla här. Ska vi dra tejpen? Så här, titta. Vad ska vi göra? Jag tänkte att vi ska ta bort tejpen på väggen. Det är vägg. Är det tejp där? Aha. Har vi någonstans vi kan dra då? Här kanske. Kom. Tejpen. Ja, man får dra försiktigt. Mycket smulor. Ja. Oj. Hörni, med det sagt så säger vi godnatt här, eller hur? Mm. Ja, godnatt. Så ses vi imorgon. Ja. Mm. God morgon, god middag.
idag tänkte jag visa inredningen. De här små detaljerna som gör rummet komplett. Så hittills har jag hunnit målat, satt på en ny sänggavel, hängt över det vita skynket som döljer den gamla sängen. Ja, så nu är det dags för lite inredningsfix. Och sen så tänkte jag faktiskt dela med mig av lite hur jag äter. Bara för att jag känner för det liksom. Så jag har precis varit och tränat. Så jag kommer göra mig frukost så ni får se hur den brukar se ut. Så tänker jag även laga lite lunch så jag har matlåda till senare. Och den här måltiden äter jag typ alla tidpunkter på en dag. Så att är jag lite sugen på något kan jag äta gröt. Är jag hungrig på middag och inte orkar laga mat och jag käkar gröt. Så att det här är verkligen så här, alltid all mat som jag alltid äter. Eller grötmåltid. Och alla gör gröten på olika sätt så jag tänkte visa hur jag gör det på mitt sätt. Och sen ska vi även laga mat. Riktig mat. Då tänker jag faktiskt lax idag och matvete. Ja, vi kör igång. Ungefär 45 gram. Nu blir det 46. Typ 250 milliliter vatten. Nu har jag värmt gröten och när man använder kasin så sväller det. Det är ett långsamt protein och det gillar jag att ha i gröt just för att jag ska hålla mig mätt längre. Vasslet blir mer som mjölk och binder inte på samma sätt. Så när man har kasin så ska man ha lite lösare. Så att min gröt är ganska bra då, men jag kommer nog få tillsätta lite vatten. Det här är faktiskt det godaste kasinet och proteinet jag någonsin har ätit faktiskt. Jag har ätit bara den här i typ 6 månaders tid nu. Och jag är fortfarande bäst. Så att, verkligen så god. Det smakar verkligen chokladboll med en touch av kaffe. Man känner på doften att det är liksom chokladboll. Ja. Ja men titta. Så bara blandar man om här. Och som ni ser så blir det ju väldigt sådär att det blir ganska tjockt. Så då... Vad gott det luktar. Ja, alltså det är det jag säger. Det är inte att jag försöker sälja någonting här nu utan det är bara... Aj, nu pratar jag engelska också. Jag tycker verkligen om det, alltså genuint. Vi kan länka länken här nedanför så hittar ni proteinet och typ alla kosttillskott som vi äter. Så att lite vatten bara. Ja, typ så. Härifrån så smäller jag på lite bär. Då brukar jag ta en näva bara, typ så. Ja, typ 50 gram kanske. Då brukar jag trycka ner dem så här. Du vet, så här, man har ju sina fixidéer. Så trycker jag ner dem så här i gröten. Ska vi värma en gång till, för jag gillar när hallonen är lite varma. Då gör vi så här. Oj, nu har jag gröt på munnen. Bam. Har jag gröt över hela munnen nu eller? Nej. Det är okej. Okej, det känns okej. Alltså typ, alltså så mycket som man känner för liksom. Och så tar vi lite jordnötssmör. Brukar jag ta 15-20 gram. Kolla. The golden cream. 20. Och nu kommer vi förstöra hela den här måltiden. Rakt på bara sådär. Jag tycker den godaste gröten någonsin. Så, titta, den är Instagram-vänlig och allt. Det här är alltså det färdiga resultatet på de stora sakerna. Som sänggaveln och den gråa väggen. Fråga mig inte varför jag valde en beige sänggavel och ville måla vilken grå. För att den beige är ju gå ut varmt och grått är mot det kalla. Men jag valde en varm grå färg. Jag tycker du fick ihop det skitsnyggt faktiskt. Jag tycker ändå att det var lite kul att blanda varmt med kallt. Och jag kände okej, men det kanske blir jättekonstigt. Det kanske blir jättebra, jag vet inte. Så, men hur som helst så har jag beige sänggaveln nu och en grå vägg. Vår gamla säng ser ut så här. Den är ganska så här kallgrå. Den är fortfarande fin, men jag vill ha jävla nytt. Okej, det är... En sån färg. Och det står att... filma det här istället så får man väl fota eller något, jag vet inte. Det säger inte mig jättemycket. Utan jag gick till butiken och sa, jag är ute efter den här känslan. Hur ska jag få den? Och jag vill inte att det ska bli för mörkt. Och så hjälper de mig.
Så om ni vill ha samma färg som mig så ta den färgen. Den var jättefin. Men sen så har jag en fråga som jag vill ha svar på. Tycker ni att jag ska måla, ser ni att den här, att de här gluggarna är helvita? Väggen längst in där är också egentligen en vägg, utan det är ingen list, utan den kan man också måla om man vill. Tycker ni att jag ska måla den väggen också i samma färg som det gråa, eller ska jag ha det vitt? Det vill jag att ni kommenterar här nedför. För att jag kan verkligen inte bestämma mig. Det går inte. ja, jag tycker båda är fint, men jag, som sagt, jag kan inte bestämma mig. Och innan jag faktiskt drar penseln så behöver jag lite feedback från er. Så, men nu sätter vi igång och fyller upp rummet med lite härlighet. Dags att fotpreppa lite. Och det här är en måltid som jag har visat på Instagram förut. Väldigt enkel, och det är så här, en måltid som jag alltid gör om jag inte har inspiration. Och det blir väldigt bra näringsvärden och ja, allt är bara bra. Så, då har vi svensk mathavre istället för ris eller pasta. Jag äter både ris och pasta, men mathavre innehåller lite mer protein. Så att den är väldigt bra om man vill få i sig mer protein. Och innehåller även mycket fibrer. Så bra för magen. Så till 4 portioner så brukar jag köra ungefär 200 gram torrt mathavre. Och det är inte alltid att jag väger min mat och så, utan så mycket annat så går jag mycket på känsla. Jag tycker om friheten av att kunna bara leva, bara äta. Jag har gjort det väldigt enkelt för mig själv idag. Jag har köpt norsk fryst lax och så ska jag ha tinat den. Så nu ska jag bara krydda och in i ugnen. Så inget tillsatt matfett eller något, utan bara straight to the oven. Oj, oj, oj. Tjena. Lite. Blev det lite blöt, Vins? Ja. Vet du, jag trodde att du gjorde illa dig för ett tag där. Nej, jag att, inte. Att du brände dig. Ja. Men det gjorde du inte, du blev bara blöt. Jag illa inte. Nej, du gjorde inte illa dig. Nej. Vilken tur. Då var jag hemma från håreventet med Björn Axén. Det var jättekul, verkligen. Vi fick även hem en liten goodiebag med en hårtäng och lite produkter. Hur som helst, den här lilla outfiten hade jag på mig. Så jättesköna, fast ändå snygga mjukbyxor typ. Och så en liten beige skjorta. Okej, vi säger hejdå till kameran då. Hejdå. Hejdå. Vi trycker röda. Vi trycker röda. Den. Oj. Då är klockan 9:00 och Vince håller på att somna. Efter han har somnat så ska vi ta reda på den här fantastiska disken. Och sen så ska vi ställa oss och göra lite mat. Det blir en semiddag som vanligt. Måltvis brukar vi äta kvällsfika, men ikväll så blir det riktig mat. Jag kan väl känna någonstans att egentligen hade jag bara velat ta någonting snabbt och satt mig i soffan och jobba klart det sista. Men Linus vill verkligen ha riktig mat, så du ska få det. Och jag har också märkt skillnad på när jag äter olika kolhydrater. Så när jag äter pasta och potatis och ris och lite mer rejälare kolhydrater, framförallt potatis och pasta och så, så får jag bättre pass. Jag får bättre tryck.
än om jag äter exempelvis samma kalorier, lika mycket kolhydrater och minst mer i form av godis eller ska jag säga, vitt bröd eller någonting som löses upp snabbt, då får jag inte alls samma effekt utav det på min morgonträning. Och då pratar jag alltså om att när jag äter på kvällen och får användning för det på morgonen när jag tränar. Så på så vis så är det ganska bra att vi ändå käkar rejält nu på kvällen. Men min energi är här nere. Så. ja, det är bara bit ihop. Jag klagar inte. Vad var det jag sa? Klockan är 11 och vi äter vår middag. Nej, klockan är inte 11. Klockan är 22:52. Snälla. 8 minuter jag har ätit upp innan. Ja, ska vi vänta 8 minuter nej, och sen filma? Nej, nu ska vi vänta för nu är jag hungrig. Så. Ja, men då har Linus gjort i alla fall mat här. Och vad serverar vi ikväll? Jag ska köka oxfilé. Och fetaost och sallad på gurka, tomat och bearnaisesås. Oxfilé? Och potatisklyftor. Men du har köka... Vanliga familjer äter pannkakor på torsdagar, men okej. Ja, här är i alla fall min kyckling. Den var jättevarm. Ja. Som tog över 200 grader, precis. Och så potatis och ska jag ha min sås som alltid, som är med överallt. Ja, så nu är det käk. Och sen jobba och sova. Natti, natti! Natti, natti. Glöm inte att likea och... Tumma upp och... Vad skulle de göra? Subba. Ja, subscribe på Instagram. Subscribe. Det är fel.